Ja, jag börjar i alla fall. Det vi ska prata idag om, det är alltså alternativa datamodeller. Vi har ju i kursen och i tidigare kurser sett relationsmodellen med tabeller. Och vi har i den här kursen pratat om objektorienterade datamodeller. Dels det vi kan kalla första generationens objektdatabas, eller bara objektdatabaser, där man så att säga lägger till databasfunktion till ett programmeringsspråk, kan man säga. Och andra generationen med objektrelationella databaser. Och det vi ska prata idag om, det är hierarkiska databaser, nätverksdatabaser som inte har med datornät att göra, utan det är själva datat som organiseras som ett nätverk. Och NoSQL och NewSQL. Och om man försöker rita upp en tidslinje på det här viset, så på 1940-talet, ja, då kom ju de första datorerna. Och sen 1950-talet, ja, då började man lagra data. Och då var det band, magnetband, sådana här rullar som man ser på gamla filmer med datorer. Då är det alltid en bandstation med band som spolas fram och tillbaka mellan två stycken rullar. Och det man hade då, det var filer med poster. Och det var inte riktiga databaser egentligen, utan det var på 1960-talet som man började göra mer databaser. Och då var det först hierarkiska databaser. Så det här är gammal teknik med hierarkiska databaser. Och även nätverksdatabaserna kom. Och man brukar prata om legacy databases. På engelska, alltså arv från forntiden, om man ska säga. Då är det mest hierarkiska databaser och nätverksdatabaser man menar. Och sen på 70-talet, då kom ju relationsdatabasen, som också är ganska gammal teknik alltså. Men de har funkat så bra så att de dominerar ju fortfarande. Och även frågespråket SQL, som då är ju sättet att jobba mot relationsdatabasen, kom på 70-talet. Sen var det väl först på 80-talet som de blev riktigt dominerande. Så har vi 80-talet med objektorientering och det här som vi kan kalla första generationens objektdatabas. 1990-talet, mer objektorientering, andra generationer. Men det blev ju aldrig så att man lämnade relationsdatabaser och började med objektdatabaser, utan det här har varit en nischprodukt för vissa tillämpningar. Och sen 2009 så började man prata om NoSQL. Alltså inte SQL, och vi ska prata lite mer om det, och det är en av de här sakerna. Och 2011 så var det någon som hittade på begreppet NewSQL, alltså att vi hade relationsdatabaser med SQL, sen skulle man ha något annat istället, men sen var relationsdatabaserna så bra så att då ändrar man dem lite så att det blir ny SQL, så kan man köra vidare i alla fall. Och ser vi här då, så det här är gammalt. Det här är nytt, kan man säga, om man tittar på tidslinjer. Men NoSQL att ha andra saker istället för relationsdatabaser, det är ju ingen ny idé, kan man säga. För att objektorienterade databaser har ju funnits länge. Okej, frågor på det?
Då ska jag säga någonting om databasdesign. Jag suddar ut dagens program bara. Att när man ska konstruera en databas, så kan man säga att det är ett antal steg. Först så någon form av kravanalys. Vad är det egentligen för data vi ska ha här? Och ut ur kravanalysen då, om man gör den formellt, så kommer någon form av dokument på vanlig svenska eller engelska, naturligt språk skriver jag. Och sen tar man den där och gör det vi kan kalla konceptuell eller begreppsmässig modellering. Vi gör en mer detaljerad beskrivning, mer formell beskrivning av vad databasen ska innehålla. Till exempel ett ER-diagram kan man få ut där. Eller extended ER-diagram med objektorienterade tillägg. Eller UML som det är vanligt. Än så länge så bryr vi oss inte om olika datamodeller, utan än så länge så är det något som vi skulle kunna stoppa in i en relationsdatabas eller objektorienterad eller något nytt NoSQL system eller hierarkiskt eller vad som helst. Så att det är först när man ska göra den logiska designen, den logiska datamodelleringen, som man till exempel om man jobbar i en relationsdatabas börjar skapa tabeller. Så här nere kommer logisk design eller logisk datamodellering. Och då måste man ju då välja en datamodell, typiskt att man har en viss databas, att det är SQL Server eller MySQL eller något helt annat system. Ut ur detta så kommer ett schema. Ett relationsschema med tabeller, ett objektorienterat schema med klasser eller vad det är för någonting. Och sen har vi ett steg till här som man kan ha längst ner, fysisk design. Jobbar man i relationsdatabaser så är det ju där man börjar skapa index. Och det är då ganska oberoende från den logiska datamodelleringen. Men har man något annat, någon annan datamodell, så kan det vara mer hopkopplat att man gör fysisk design och logisk design mer i ett steg. Då ska jag börja prata om hierarkiska databaser och sen nätverksdatabaser och sen kommer det här med NoSQL och NewSQL. Hierarkier, det är just en pyramidformad organisation med till exempel ett företag som har avdelningar, som varje avdelning är anställd och så vidare. Till exempel så här. Jag ritar, ja, företaget ritar jag som en fabrik här. Och så tänker vi oss att vi har dataavdelningen, vi har städ. Avdelningen, vi har säljavdelningen kan vi säga. Och på varje avdelning har vi ett antal anställda.
man kan ha ytterligare nivåer. Säg att varje anställd har ett antal arbetsuppgifter som han kan jobba med på det här viset. Och det där är ju en ganska vanlig sätt att organisera, ett ganska vanligt sätt att organisera saker på. Det behöver ju inte vara företag, utan det kan ju vara till exempel att man bygger maskiner. Maskinen består av delkomponenter som består av mindre komponenter som består av ännu mindre komponenter. Och när man ska göra det här nu, i en hierarkisk databas, ja, den är ju gjord just för sådana här hierarkier. Och det man jobbar då med, det är poster. Och de posterna är hoplänkade med länkar. Så om vi till exempel tar avdelningarna där, ja, då kan vi ha en avdelningspost. Låt oss säga att varje avdelning har ett namn och den kan ha en adress har skrivit. Så man vet var det finns någonstans. Och så kan vi ha en post för anställd. Jag skriver anställdpost här. Varje anställd har också ett namn. Varje anställd har ett nummer. Varje anställd har en telefon och så vidare. Och så är det länkat. Det här, det är schemat. Ett hierarkiskt schema för databas. Sen när man gör data av det här. Och, eller jag ska säga en sak till om schemat. Det behöver inte vara bara så att vi har en typ av saker under. Vi kan ju till exempel göra så att varje avdelning, förutom att de har anställda, så har de lokalkontor också. Säljavdelningen har, förutom de olika anställda, så har den ett antal lokalkontor. Och i så fall så behöver vi en posttyp till här med lokalkontorspost. Varje lokalkontor har ett namn och vilken stad det ligger, kan vi säga. Och sen länkar också. Schemat är då egentligen ett träd. Eller i själva verket så är det inte bara ett träd, utan det är bara flera träd. Jag kan ha en parallell hierarki här med andra saker. Så att i och med att det är flera träd så är det vad man i datavetenskapen brukar kalla för skog. Om det där var schemat nu, ja, då har vi ju möjlighet att rita upp datat här också. Och då är det ju ett antal olika poster. Vi kan ha en avdelningspost här för dataavdelningen på vägen 2. Vi har en annan avdelning, säljavdelningen, på torget 1. Och så har vi de här posterna under att vi har de olika anställda till exempel. Olle som är nummer 13. Och har 10-10 telefon. Anna som är nummer 17 och har 20-20 telefon. Och säljavdelningen kanske då har ytterligare några anställda. Här är Bengt och Sten. Och sen ska vi ha några stycken lokalkontor där också, som är till exempel lokalkontoret i Örebro och lokalkontoret i Gnesta. Ja. Vi jobbar hela tiden med träd, både i schemat och sen när vi instansierar och gör dataposter av det hela. En sak jag ska säga om hierarkiska databaser nu, till skillnad från relationsdatabaser som vi är mest bekanta med, det är att när man sen ska göra sökningar i det här. Då har man inte den här typen av deklarativt frågespråk som SQL. Utan istället så får man, som man säger, navigera sig genom databasen. I ett vanligt programmeringsspråk, C eller Fortran eller om man kanske hade förr i världen, eller Java om vi jobbar idag, så bäddar man in data
manipuleringsspråkssatser. Man jobbar med aktuell post och stegar fram till nästa bland de här posten, barnen till föräldrarna och så vidare. Så att inget deklarativt frågespråk där man bara talar om vad man vill ha tillbaka, utan man måste stega sig genom databasen så att säga för hand. Så jag säger navigering i databasen med hjälp av DML, Data Manipulation Language, DML-kommando kan vi säga, inbäddade i ett vanligt programmeringsspråk. Det kan ju vara en förklaring till att, eller det är en av förklaringarna till att relationsdatabaser blev så populära. För här, man måste skriva program, stega sig igenom med satser i programmet. Och då är det lättare att göra det i SQL, för att där säger man bara bla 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 och talar om vilka villkor som ska gälla. Och det är också så att ändrar man om i lagens struktur, och SQL är bra på det viset att man är isolerad från hur saker verkligen är lagrade. Och man kan göra vyer om man ändrar på det logiska schemat. Ändrar man här i det hierarkiska schemat, ja, då måste jag skriva om mina program. Som, då var det krångligt att skriva redan från början, men då måste jag skriva på nytt. Om man ska rita det här som ett ER-diagram, jag tar och suddar ut datat här. Om jag ska rita mitt hierarkiska schema som ett ER-diagram, ja, då blir det ju någonting i stil med det här att jag har entitetstypen avdelning och sen har varje avdelning ett antal anställda. Varje avdelning kan ha, kan vi tänka oss då, lokalkontor. Vad sa vi, de anställda kunde ha arbetsuppgifter också som de har. Har uppgifter. Och alla de här kopplingarna mellan entitetstyper är ett till många. En föräldranod som har ett antal barn. Och det är hela tiden åt ett håll att färre kopplas till flera, kopplas till flera. Men det kan vara i flera steg och det kan vara parallellt så. Problem blir det med detta. Så fort man har någonting som inte passar in i hierarkin. Vad händer till exempel om en anställd ska jobba på två avdelningar? Där och där. Ja, nu är det ingen hierarki, så då blir det besvärligt. Vad händer om man vill koppla ihop saker? Säg att, inte att flera anställda jobbar med samma, kan jobba med samma uppgifter här, för då blir det många till många. Men säg att varje anställd får, vi har utrymningsplaner för företaget och så har vi återsamlingsplatser efter utrymning. Då är det så att fler anställda ska förstås gå till samma utrymningsplats. Men nu är det ju inte en hierarki att det är ett träd som blir bredare och bredare. Nu växer det ihop igen. Det är också ett problem för hierarkiska data. Så att om man har, som i det här fallet har, att de anställda ska återsamlas på platser. Och då är det ju inte ett till många, utan då är det plötsligt
många till ett. Då går ju hierarkin åt fel håll plötsligt. Och om det skulle vara så att en anställd kan jobba på flera avdelningar så att det blir sådana här många till många samband. Det är också ett problem. Och ett tredje problem. Det är om man har sådana här flervägssamband. Ett trevägssamband som det här till exempel. Det klarar den här hierarkimodellen, den här hierarkiska datamodellen, inte särskilt bra för att den är gjord för ett till många och hela tiden åt samma håll. Hur kan man lösa det här? Ja, säg till exempel, vilket kanske är det vanligaste problemet som dyker upp, att man har ett många till många samband. Till exempel det här med att en anställd kan jobba på flera avdelningar. Och hur får man göra då? Ja, ett sätt det är ju att varje anställd har en post på varje avdelning. Man alltså dubblerar posten, dubbletter. Det kan ju vara lite dumt, för då måste samma data lagras på flera ställen. Den anställdes telefon till exempel. Byter man telefon så får man leta rätt på alla poster som gäller samma anställd och sen ändra på alla avdelningar. Alltså varje avdelning kommer så att säga ha sin egen lista med anställda där telefonnumret står. Och då är det dubbletter. Varje avdelning har en dubblett och den anställdes telefonnummer. Och ska man ändra får man ändra på många ställen. Sen finns det något som heter virtuella poster också. Att egentligen så det som lagras här är en låtsasanställd. Sen har man data om de anställda här borta. Och här så finns det bara en sorts pekare som pekar dit. Jag ska visa ett exempel. Men det går alltså att lösa på lite olika sätt här. Men det blir lite krångligt för att det ska vara hierarkiskt. Okej, frågor så långt. Den mest kända hierarkiska databasen, den hierarkiska databashanteraren, den heter IMS. Den är gjord av IBM. Och det står för Information Management System. Och jag sa ju att det är lite äldre system och de fick igång systemet och kunde provköra det första gången 1968. Varför gjorde man det här databassystemet? Jo, en av anledningarna var att man behövde det för Apollo-projektet när man skulle flyga till månen. Och då hade de väldigt komplexa maskiner, den här rymdraketen man byggde och alla Apollo-kapsel och månlandarna. Massa delar som skulle sättas ihop. Och för att hålla reda på alla de delarna som behövdes så behövde man då en databas. Och då var det hierarkiskt uppbyggt. Små detaljer sätter ihop till större delar, sätter ihop till maskiner, sätter ihop till en raket. Och då kan man tro att det bara är gammalt system, men det är faktiskt så att version 14 av IMS, den kom eller har i alla fall förhandsvisat förra året. Så att IMS har funnits ganska länge. Används bland annat av banker fortfarande, tror jag. Och den har förstås utvecklats. Det är fortfarande en hierarkisk databas, men de har lagt på utvecklat väldigt mycket transaktionshantering. Så till exempel en bank som jobbar med många transaktioner, många flyttningar av pengar mellan olika konton kan använda sig av det. Och sen är det ju inte heller så att bara för att hierarkier hittades på eller har funnits länge och de första databaserna kom på 60-talet att det är oanvändbart. Ta till exempel XML. Extensible Markup Language som är ganska populärt.
nu för tiden. Ens Word-dokument som man spårar i Microsoft Word, och det är ju XML-filer. Där är det ju hierarkiskt uppbyggt. Om jag har en billista och sen finns det i billistan ett antal bilar och varje bil har information, och säga att varje bil har, man ska hålla reda på alla ägare som den bilen har haft. Det här är ju hierarkiskt. Det är ett hierarkiskt uppbyggt. Och vi kommer att se att när vi pratar om SQL och med lite nyare datamodeller så kommer in lite hierarkiska saker här också. Nätverksdatabaser. Och det var ju lite problem här med hierarkiska databaser, för att de var gjorda just i hierarkin. Då vill man ha lite mer generella grafer och inte bara de här träden. Då ska vi prata om nätverksdatabaser. Och som jag sa förut, det är alltså inte distribuerad databas jag pratar om, man saker utspridda på ett datornät, utan nätverk här har inte med datornät att göra, utan det är själva datat som är lagrat. Och vad det här är för någonting? Ja, om vi pratar lite här för E-diagram nu, så är det att man har ett till många samband. Och det var ju egentligen vad vi hade i hierarkiska databasen. Jag har företag som har många avdelningar och varje avdelning har många anställda, ett till många hela tiden. Så det här är en hierarkisk databas. Men grejen är att här så kan vi ha mer generella ett till många samband. Till exempel kan vi lägga till de här återsamlingsplatserna efter utrymning som inte var ett till många utan många till ett. Och vi kan ha flera, till exempel, flera samband. Här har jag två stycken då. Med ett till många, det är visserligen hierarkiskt, men jag kan ha många till ett också. Så vi har möjligheter att få lite friare datamodellering än vi kunde hierarkiskt. Och även här så är det så att det är poster man jobbar. Även här så är det länkar mellan posterna. Men man brukar kalla det för mängder. Att har jag en avdelning med ett gäng anställda på den avdelningen, så bildar avdelningsposten och anställda posterna en mängd. Här har vi till exempel städavdelningen och så har vi posterna Olle, Bengt och Anna för anställda. Ja, då är det en mängd. Så länktypen, länkarna är mängderna. Nu är det inte riktigt matematiska mängder, för att föräldraposten, avdelningen här, har en särställning. Och sen så är de här ordnade i en viss ordning som man kan gå igenom i en ordning. Och det är fortfarande så att vi har inte något deklarativt frågespråk som SQL, utan vi navigerar i databasen. Vi har ett vanligt programmeringsspråk och så stegar vi oss igenom datat för hand är fel ord, men med loopar och så. En skillnad som finns här jämfört med den hierarkiska modellen är att posterna kan ha fält som är sammansatta av flera delar och som är upprepade. Så att till exempel i nätverksmodellen här så kan jag ha en post för studenter med nummer och namn. Och sen så kan jag ha, om vi kallar det meriter, där vi anger kurs och betyg. Och sen då kan det se ut som så att nummer 17, Olle. Olles meriter består av att i databaskonstruktion skrev han 4 på tentan, på Android-programmeringen 3 och
på C-programmeringen 5 kan vi säga. Så att här har vi då. Man kan se det som, om vi tänker i relationsdatat på skärmen, så är det att man kan lägga in en hel liten tabell i själva posten. Så att vi har, om vi igen ska tänka relationsdatabaser, att det här är en tabell med rader från en post och en rad, så har vi tabeller ut i tabeller. En sak som vi inte kan göra i nätverksdatabas, det är det här med många till många. Att till exempel student läser kurs. Ja, varje student kan läsa många kurser och varje kurs kan förstås ha många studenter. Då kan man göra om det där. I grundkursen i databasen pratade vi om objektifiering av sambandstyper. Istället för att student läser kurs med många till många samband, så kan man tänka sig att vi gör registrering på kurs som en egen entitetstyp. Och då har vi studenterna här och kurserna här. Och då är det så att varje registrering anger att en viss student läser en viss kurs. Så att varje registrering hör till en student och varje registrering hör till en kurs. Och då är det så att varje kurs kan ha många registreringar och varje student kan ha många registreringar. Gör man om sådär, ja, då kan vi göra en nätverksdatabas av det. Om hierarkiska databaser som finns kvar fortfarande, så det här med nätverksdatabaser, de var visserligen en förbättring av hierarkiska systemen, de blev aldrig särskilt dominerande, för att då kom relationsdatabaserna strax efteråt och det var så mycket lättare att jobba med dem, så att nätverksdatabaser finns inte riktigt kvar. Eller kvar finns det ju alltid, att gamla system körs väldigt länge och så, men det är ingenting som man jobbar så för mycket med nu för tiden. Även om man ibland skulle kunna säga så att de här första generationens objektdatabaser, då var det lite så att man gick tillbaka till det här att jobba med navigering i databasen. Och friare datamodeller med den här hierarkiska. Vad hände sen då? Jo, relationsdatabaserna kom och tog över. Och de nätverksdatabaserna försvann. Men jag ska visa ett exempel nu på datamodellering. Dels hierarkiska databaser och dels nätverksdatabaser, så att vi ser lite grann hur det funkar i praktiken. Ja, det vi ska ha är exemplet nu här. Vi har en databas med artister, musikstycken och skivor. Alltså jag försöker rita upp en bild här. Här har vi artister. Och varje artist kan göra musikstycken. En låt eller en konsert eller vad det är för någonting. Och de vet jag inte hur jag ska rita. Jag ritar dem som små fyrkanter. Så. Än så länge är det hierarkiskt här. Vi kan inte ha något samarbete så att ett musikstycke är gjort av flera artister. Däremot så samlar vi de här på skivor. På den här skivan nu så samlar jag, låt oss säga, de här tre musikstyckena. På den där skivan samlar jag de två. Och nu blir det många till många. Att varje skiva innehåller många musikstycken, men varje musikstycke kan också finnas på flera skivor. Så här. Och ritar jag ett e-diagram över det här? Ja, då har jag artister. Entitetstypen artist. Som kanske har någon egenskap som namn. Och artisterna gjorde då musikstycken.
det kan ha lite egenskaper som, vad heter det för något? Vad är det för typ av musik? Är det hiphop eller industrisynt eller vad är det för något? Och sen kan det vara längder i tid. Vilka egenskaper blir det? Och då var det ju så att artisterna gör musikstycken så att det är ett till många samband. Och sen ska skivorna med, och då var det så att varje musikstycke kan finnas på flera skivor. För de som fortfarande använder skivorna. Många till många. Ska jag nu göra en hierarkisk databas av detta? Ja, då går det förstås inte att direkt göra en hierarki av det här. För att det var ju tokigt att dels så växer trädet ihop och dels blir det många till många här. Så vi måste göra om. Och då nämnde jag ju någonting med antingen kan vara en dubblett. Att varje skiva har som innehåller ett musikstycke så lagrar vi information om musikstycket och artisten. Men det kan bli rätt mycket dubbellagring, så då kan man använda virtuella poster. Det vill säga, jag tänker mig att jag gör det här någonting i stil med följande. Artistdelen där uppe, den ser likadan ut. Det är ju en hierarki. Och musikstyckedelen ser rätt likadan ut. Då kan jag göra en fin hierarki. Men sen så gör jag en hierarki bredvid med skivorna. Så att det här är hierarki 1 eller trädet. Och det här är hierarki 2, skivorna. Eller en skog är det egentligen. Och jag sa ju att den här arkiska databasen behöver inte vara ett enda träd. För dels så kan det vara en samling av träd, en skog. Och sen så kan man ha flera parallella sådana skogar av olika typ. Och det jag behöver göra här nu, det är de här låtsasposterna, virtuella poster. Jag säger att det här musikstycket finns i tre olika skivor. Så då får jag göra då tre låtsasskivor. Och sen har jag länkar till de riktiga skivorna. På det viset. Det här musikstycket fanns bara i en. Så att där är det lätt att göra en länk dit. Och så får jag göra, vad hade vi mer? Här hade vi. Fast det här nu, de här tre låtarna finns på samma skiva. Och det är då tre stycken låtsas skiv och sen har de länkar till de har lite så mycket pilar som blir förvirrade. Ja, till rätt skiva där. Det blir för många pilar. Så att det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 låtsas skivor som vi kommer att ha. Men det riktiga datat finns alltså här och de virtuella posterna, låtsasskivposterna, innehåller bara länkar till det viktiga datat. Om vi ska göra samma sak med en nätverksdatabas, det där var då hierarkisk databas som vi gjorde här. Nu ska vi göra nätverksdatabas. Och till att börja med så skulle vi göra om många till många samband. Så jag får göra ett nytt IR-diagram. Fortfarande så att artister har ett till många samband med musikstycken. Men nu att musikstycken finns på skivor, då gör jag som så att jag gör ingående som en egen identitetstyp. Att musikstycke ingår på en skiva. Och då blir det så här då.
att ett ingående hör ihop med ett musikstycke och en skiva. Och sen blir det många åt andra hållet på det här viset. Och det här, nu kan jag göra det som en hierarkisk databas. Om jag ritar de här olika posttyperna. Ja, jag har en artistpost med information om artister. Jag har en musikstyckepost med information om musikstycket med titel, typ och längd. Och det här är en sån här länk eller mängd som vi pratar om. Och jag har skivposter på samma sätt som förut. Och sen ingående poster. Och musikstycken hör ihop med ett antal ingående poster. Skivor hör ihop med ett antal ingående poster på det här viset. Och ska jag försöka rita upp det där nu? Datat ungefär på samma sätt som jag gjorde här för den hierarkiska datan. Och jag har fortfarande mina artister här uppe. Varje artist har som förut gjort ett antal låtar. Och då är de precis som förut hopkopplade med länkar. Men nu kan vi kalla det för mängder som blir en rätt terminologi här. I till exempel den här mängden här. Och då lägger vi in artisten, eller artistposten egentligen, och sen låtposten eller musikstyckeposten. Så att de bildar en mängd. Sen har vi skivorna här nere. Och så kommer de där ingående grejerna. Som jag får rita som någon sorts punkter på det här viset. Att här bildar jag en mängd av att den här skivan har två ingående poster. Och sen har låtarna här också mängder som kopplar ihop dem med att den här låten finns med i de här ingående posterna som hör till den här skivan. Så att det blir överlappande mängder av det hela. Så för att se vilka skivor finns den här låten med på, ja, då tar man den här mängden som innehåller dels låten och sen de ingående poster som representerar var den låten finns. Och sen får man ta de här ingående posterna och se vilka mängder de är. Ja, då hittar vi de här skivmängderna som anger vilka skivor som de finns med på. Och jämför man med den hierarkiska bilden, då är det lite liknande där. För de här virtuella skivposterna, ja, de påminner ju kanske lite om de här ingående posterna. De fyller samma funktion, att koppla ihop skivor med låtar. Och skillnaden är då egentligen mest att här finns det bättre stöd i själva datamodellen för att göra det här. Vi har ingående poster som är riktiga poster, till skillnad från de här låtsas skivposterna som man då är tvungen att göra som databasdesigner när man sitter och skapar databaser. Okej. Hierarkiska databaser och nätverksdatabaser. Vi ska fortsätta efter rasten med lite grann i alla fall om det går i skräp. Okej.